Hey, vi kan sende inn i et tre. Som ni hører på min røst. Noen hamrer noenting. Som ni hører på min røst, så er jeg forkyld. Og jeg vet ikke hvorfor, for det er jo ikke direkte kaldt eller noenting. Men jeg er i alle fall tepp i nesen, så det, ja. Så jeg går konstant og snurvler. Mitt finger lukter kiss. Eller, jeg måtte virkelig klippe naglene. Distraherer det lilla jeg. Jeg går med min lilla påse til Lisa, for jeg skal nemlig få skjuss av henne til dansen. Eller ikke hun, det er hennes pappa som skal skjuss oss. Og der er hun. Eller, de er ikke, men hennes hus er der. Och där går en random kille. Jag bor ju utanför skogsvallen, så det är alltid ganska livat här ibland. Vilket är anledningen till alla dessa bilar, för att det är massa skap och massa träningar, typ fotboll. Och gud, jag måste byta arm. Skönt, håller på kramp. Nu ska jag öppna. Nu ska jag knacka på. Oj! Va? I'm such a door. Door. My blue shoes. And I have put on my cow face. Kamerarädd. För hon är super afraid of cats. Har du? Nu går jag in med skor. Nu ska vi se vad för jävla dålig musik Lisa har gjort. Nu kollar vi här. Okej, den var lång. Den här låten är bra. Summertime, it's all a break. Nej, jag kan inte den låten. Nej, jag orkar inte den där låten. Nej. Allting slägg ut och förslag. Där är... Annika, hon vågar inte vara med. Men jag filmar Annika. Då kan det vara med. Ja, nu säger Annika stopp så. Hej då.